Jag jobbar ju med innovation i Uppsala kommun och försöker liksom främja vår egen verksamhets inställning till att pröva nya lösningar som finns ute på marknaden. Ofta med inriktning på liksom digitala lösningar då, som är digitalisering är ett av våra nuvarande ledord då på kommunen. En bärande tanke redan sedan jag började jobba på Uppsala kommun var att försöka föra samman startups med våra behov. Alltså koppla samman nya unga företag med de konkreta utmaningarna som staden har. Så att när jag först hörde talas om Ignite Public tyckte jag ju att det här är ju klockrent. Det här är ju precis det som jag har känt behövs. Inte bara för Uppsala utan hela Sverige skulle jag säga. Ett case var ju då, som vi upptäckte ganska snabbt, det är att vi behöver få reda på hur Uppsalas invånare tycker och tänker kring vårt redan befintliga konstmuseum. För att kunna se hur skulle ett framtida konstmuseum kunna se ut och var bör det ligga och hur ska det liksom, vad ska det innehålla och vad finns det för mervärden man kan koppla till det. Och i och med att sådana här saker är ganska kostsamma så är det viktigt att vi känner att vi har koll på vad som medborgarna tycker och tänker i frågan. Och då hjälpte Ignite Public oss att matcha upp oss mot ett antal företag och ett av dem var då Parlametric. De har ju en lösning där som inte bara är ett enkelt enkätförfarande där man bara säger ja eller nej eller kanske eller sådär, utan att det finns utrymme för att ge utförligare, långa svar och samtidigt få en bra analys på det underlaget. Det andra caset var Uppsala stadsbibliotek där det fanns ett intresse av att veta hur besökarna rör sig och inne på stadsbiblioteket. Vilka rum man använder, vilka tjänster man använder och så vidare. För att nyligen har stadsbiblioteket genomgått en förändring kan man väl säga, där man har skapat lite nya ytor och sådär. Det är svårt att bara gå på magkänsla och gissa sig till hur folk använder lokalerna. Så därmed tyckte vi att matchningen Ignite Public försåg oss med, det vill säga med Bambi Labs, var alldeles utmärkt. Därför att det företaget ger oss då en möjlighet att med bättre precision mäta rörelserna på stadsbiblioteket och hur människor och individer använder de olika rummen och så. Det är ett projekt som pågår och kommer pågå fram till årsskiftet. Och därefter så hoppas vi kunna ta del av ett bra resultat även från det projektet. Pröva åtminstone ett år. Ni kommer inte bli besvikna. Ignite Public levererar. Är det så att ni har några konkreta behov eller utmaningar ni vet med er, är lite grus i dojan för er och ni pratar om att ni vill jobba mer innovativt och digitalt, pröva då för guds skull Ignite Public. För ni kommer inte bli besvikna. Det kan jag säga. Mm.